Med funktionerna krav och förutsättningar kan du låsa moduler i Canva så att de blir beroende av varandra. Det vill säga att en student måste ha uppfyllt kraven i en modul för att det ska vara möjligt att påbörja nästa. Innan jag visar dig hur vill jag uppmana dig att bara använda den här funktionen där det är pedagogiskt viktigt att styra studenterna. För du begränsar ju på det här viset studentens möjlighet att själv styra sina studier och det kan få konsekvenser, till exempel om en student blir sjuk och inte kan påbörja det kurskamraterna håller på med därför att tidigare krav inte är uppfyllda. För att koppla ihop moduler på det här viset så börjar du med den modul som ska utgöra kraven. Och då klickar du på de tre prickarna vid modulens rubrik och väljer redigera. Och sen lägger du till krav här nere. När du klickar på lägg till krav så får du upp en lista över det som finns i modulen. Och här är det olika vilken typ av krav som går att ställa. För till exempel en föreläsning så kan man till exempel ställa in att man måste ha tittat på objektet. Och sen har jag en inlämningsuppgift så jag lägger till ett krav till. Nämligen att för inlämningsuppgiften så måste studenten ha lämnat in uppgiften. Och så uppdaterar jag modulen. Och när jag nu har ställt in kraven för den här modulen så kan jag i nästa modul ställa in vilka förutsättningar som gäller för att få lov att påbörja denna modulen. Och då klickar jag också på de tre prickarna och väljer redigera. Och sen lägger jag till förutsättning att modul nummer 1 måste vara avklarad. Och så väljer jag uppdatera modul. Och för att se så att det har funkat så kontrollerar vi att vi är på kursens hemsida. Och så väljer vi studentvy. Och då kommer det att se ut så här att i moment 1 så står det nu slut för alla objekt. Och så har studenten fått en tom ring här. Och efterhand som studenten har uppfyllt kraven i den här modulen så kommer de här att bli utbytta mot små gröna bockar. Och nästa modul är låst och går inte att öppna förrän moment 1 är avklarad.